Vad handlar företagande om då? Jo, handlande, företagande, det är att driva affärer. Att skapa kundnytta. Det är ju ingenting annat. Allt andra är ju underrubriker. Produktionen, inköp, marknadsföring, budgetering. Det är ju underrubriker till det enda som egentligen är avgörande, nämligen att driva en konkurrenskraftig, framgångsrik affär. För att förstå att driva en affär så måste man också förstå att det enda värdefulla tillgång som ett företag har, det är nöjda kunder. Och motiverade och engagerade anställda. Det är människorna. Om jag nu tar ett företag och tittar på deras balansräkning på tillgångssidan, så är det ju inte så att det där står. Utan där står att man har fastigheter värda så mycket. Man har bussar eller tåg, lokomotiv eller flygplan eller något sånt där. Det är tillgångssidan. Men egentligen är det ingen tillgång i affär. Skapar bara en massa problem egentligen. Måste skriva av på dem, måste betala räntor, måste amortera på lånen och hålla på. Så egentligen är det helt fel värde. Medan däremot det antal kunder som var så nöjda att de vill komma tillbaka en gång till och köpa produkterna eller tjänsterna, det är värdet i företaget. Eller de anställda som vill ställa sig upp inför kunden och leverera på ett sånt sätt att kunden nästa gång också kommer tillbaka. Skapa den här perpetuum mobile-tjänsten. Om man förstår det här, då förstår man också vad är ett företag. Jag kommer ihåg på SAS, då trodde man ju att flygplanen var företag. Hade vi bara rätt flygplan så skulle nog människor komma. Men så undersökte vi vad människor ansåg om SAS. Och det var ingen människa som visste vad vi hade för flygplan. Däremot så hade de en uppfattning. Uppfattningen kom nästan alltid från möte med anställda. En telefonröst över försäljningen, en incheckningsflicka, en flygvärdinna ombord eller vad det nu var för någonting. Det var upplevelsen. Och det gjorde att de tyckte om eller inte tyckte om företaget. Därför är alltså mötet med kunden, det är företaget. Det är inte så att man representerar företaget. Nej, det är företaget. Därför är det mötet bra, ja då är företaget bra. Min dotter som var 12 år vid ett tillfälle kom in på en parfymavdelning och skulle köpa en parfym i julklapp till sin mamma. Och det var två stycken säljare som stod där och ingen vände sig om. Då frågade hon bakom ryggen på dem: ursäkta, skulle jag kunna få en sån och sån? Då tittade expediten över ryggen igen och så säger hon: vet du att den flaskan eller den parfymen är väldigt dyr? Ja, säger Hanna, jag har faktiskt sparat ihop pengar, jag vet att den är dyr. Ja, det tar en stund, så småningom vänder sig den här expediten om och hon får köpa parfymflaskan. Men nu är det ju så här att man tänker efter, man skulle ju kunna tro att det var parfymen som var produkten. Men det är det ju inte. För den parfymflaskan fanns ju på närmaste parfymeri också. Eller på nästa varuhus. Så hade Hanna känt sig inte uppskattad eller inte mött som kund, då kunde hon ju bara gått vidare. Nu var hon 12 år. Och låt oss anta att hon ska köpa parfym tills hon är 85 år. Då kanske hade det varit så att hon i 73 år inte hade gått dit. Därför hon inte varit bemött den gången hon var där. Men jag är med tusan på att expediten trodde att vi har ju parfymflaskan så hon stannade. Men så är det ju inte. Det är mötet som är affären. Och därför måste vi få människor i företag och i marknaden, kunderna, med oss.